det måste gå snabbt. If you snooze, you lose. Jag heter Louise Gustafsson och jobbar som ansvarig för forskningskommunikation på KTH. Det bästa och roligaste med mitt jobb det är att jag får jobba med kommunikation som gör verklig skillnad och som bidrar till samhällsdebatten. Trovärdighet är den tyngsta valutan vi har idag i ett samhälle där saker som fake news blir allt vanligare. Och då har kommunikatören en nyckelroll i att skapa trovärdig, bra och saklig information som når rätt målgrupper och in i samhällsdebatten. Det är ett stort ansvar med någonting som man kommer vara tvungen att jobba mer med. Kommunikation idag är mycket mer komplex och på flera nivåer. Och där har ju såklart sociala medier haft en jättestor roll. Och ritat om kartan helt i hur vi vill ha information som mottagare. Jag tror att framtidens kommunikatör, precis som idag, behöver vara mångfacetterad och ha en bred kompetens. Man behöver kunna hantera olika typer av verktyg och vara bekväm i många kanaler. Men framför allt så tror jag att framtidens kommunikatör kommer jobba mer med att coacha och utbilda sina organisationer i kommunikationsfrågor. Många har en bild av att en kommunikatör ska kunna allt och kunna alla verktyg, men det finns absolut möjlighet att specialisera sig på ett område som man brinner extra för och som man vill jobba med, som jag har gjort med forskningskommunikation. Jag tycker att det är viktigt att vi har en stark facklig rörelse i samhället som står upp för oss arbetstagare för våra villkor. Och ska det fortsätta vara så måste det till medlemmar. Så det är en av anledningarna. En annan är att det ger mig en stor trygghet både vad gäller min inkomst och min arbetssituation.